Tja, det är jag som är Keo. Tja, det är jag som är Klara. Idag sitter jag här med min bae, Klara. Hur mår du idag? Mycket bra, tack. Jag är alltså sjukt trött, men jag ser fram emot det här som vi ska göra. Jag kommer inte vara trött när jag går härifrån. Nej. Hur mår du? Jag mår bra. Det var en väldigt bra beskrivning hur jag också känner mig. Idag ska vi alltså göra Try Not To Laugh Challenge. Och ni som inte vet vad det är, man sitter alltså och kollar på massvis av roliga småklipp. Och medan det så har man lite vatten i munnen. Jag tror att ni fattar vart detta kommer leda där borta. Det är fantastiskt. Jag kommer ändå bli blöt idag, så whatever. Så jag tänkte att vi fyller våra munnar med vatten. Och sätter på denna clipshow. Och helt enkelt försöker att hålla oss från skratt åtminstone. Okej, okay, absolut. För att jag kommer att infoga poängtavla här. Så okay. Den som har minst poäng blir det, va? Den som skrattar minst kommer att vinna. Får man ett poäng om man skrattar? Mm, och den som har minst poäng vinner. Yes. Det är som en straffpoäng typ. Att, så här. Yes. Bäh. Skål. Skål. Alkohol. I believe I can fly. Yeah.
Om ursäkt för att jag antar att jag vet vem det av oss som har vunnit slash förlorat. Det känns ändå som en tröst om jag nu har vunnit och har fått saliv på mig. Jag är blöt här. Okej, okay. Så jag siktade ju såhär. Ja, men du siktar verkligen här. Och sen såg du mitt ner här typ. Så. Eller jag hade såhär och så dreglat ner här. Stackars Kons TV. Ja. Vi berättar inget. Nej. Så, tack så jättemycket Klara för att du var med. Tack för att du fick vara med. Det var en blöt kram. Så, tyckte ni om videon så får ni jättegärna trycka på tummen upp. Annars så ses vi nästa vecka. Inte lika blöta, men förmodligen lika glada. Lika snygga. Är ni med på en Big Bang? Du kan den! Det är klart jag kan den. Varför ska jag inte kunna den? Oh.